Hej och välkommen till Färgningen. Idag är jag i Halmstad och ska panta. Thank you.
Thank you.
Okej. Okay. Har vi någon som arbetar här? Behållaren finns, vi gör en paus i filmningen. Ja, då kör vi igen. Nu har de återställt behållaren. Äntligen allting inne, det är bara någon grupp som ska åka med in.
sista in. Nej, nu åker de in. Ja, men herregud. Jag vill inte åka in. Nej, men du åker inte fast då. Ja, men tar vi det. Nu jävla åka. Nej. Så. Nu kommer han ut. Nej, han fall. Nej, han håller på där uppe någonting. Nu. Äntligen. Nej, för det kommer inte upp för att den är borta. Nej, nej, jag tror inte. Så. Nu ska vi. Så. Tack och förhållning. Jaha. Ja. Tänk att det här kommer det ingen snart. Sådär. Jag fick min kvitto. Ta vi grejerna igår. Så, nu så. Nu har fått mer kvitton. Han har fått sånt här kvitto. Så nu... Oj. Nu ska jag bara flytta över pengarna till kontot. Tack för att ni tittade. Ha det bra med er. Hej då!